brutal, magnifik, fantastisk. Mata på, mata på, mata på. Jag är mer av en person som vill ha motivationsquotes som det är aldrig för sent att ge upp eller skitsamma man. Gå och lägg dig bror. Här står jag och njuter av solen inför den här spännande videon. Jag vill inte se ut så här. Tråkigt nylle på herr Engman. Engman Ångest AB. Behöver sociala medier ännu en machoman som kan berätta för oss att vi borde visst gå upp klockan 4:30 och meditera i 15 minusgrader och sen göra armhävningar tills vi bajsar på oss? Men behöver jag John Andreas, a.k.a. gentleman's coach, i mitt liv? Gud ja. I vanliga fall så brukar jag inte vilja prata offentligt om människor som inte riktigt kan försvara sig på sociala medier. Men eftersom John Andreas har 32 000 följare på Instagram nu och är lika viral som corona, så tänker jag ändå att jag måste få prata lite om denna ljuvliga, fantastiska, superskeva lilla varelse. Det absolut finaste du kan göra i ditt liv, det är ju att stötta människor till att må bättre och bli bättre personer. Och vem kan göra det lika bra som John Andreas? Jag menar, titta på den här sötröven! Pumpa, gullstjärtjävel. Sociala medier kryllar ju överlag av motivational quotes, eller inspirationscitat som det heter på engelska. Jag har kollat upp det, jag kan inte engelska. Och där man till exempel får upp massa stjärtiga citat som om andra kan så kan även du. Ta heroin! Eller något sånt, jag vet inte. Men det får man alltid upp på Instagram och utforska. Men det här är någonting helt, helt annorlunda. Det här är alltså John Andreas som har gjort sig ett namn på internet genom att kombinera en stalinistiskt uppfordrande motivationsteknik i form av vrålande. I samband med att han spöar skiten också ur saker som absolut inte kan göra motstånd. Det vill säga hans boxningssäck. Men om vi ska titta på en så här typisk motivational speech som John Anders gör. Åh, jag är så jävla taggad på det här så ni har ingen aning. John Andreas här, gentleman's coach. Det är intressant att han har valt att kalla sig själv för en gentleman. Det är ju inte riktigt det man tänker, en gentleman får utbrott som femåringar. Men när han som en gentleman då hjälper en tant över gatan så är han väl antagligen en så här: kom igen nu Greta, du har bänkar du ska sitta på, det finns kuponger du ska lösa in och det finns plastväxter där ute som du inte har köpt än. Precis. Kul att du är där och jag är här. Är det så kul egentligen, John Andreas, att jag är här? Du vet ju inte, det är ju en ganska riskabel grej att säga. Kul att du är där! Klipp till hur jag ligger på en sjukhus och har brutit 14 ben i arslet för att jag trodde att man kunde köra parkour efter att ha sett två YouTube-videos på den. Måndagsångest! Precis! Måndagsångest! Vet du vad jag gjorde med det? Nix. Vet du vad jag gjorde med det? Nope. Vet du vad jag gjorde med det? Nej. Jag slet ut det! Skickade bara rätt in i grottan bara! Rätt in i grottan! Rätt in i grottan! Förlåt, jag hörde inte. Sa du rätt in i grottan? Rätt in i grottan! Okej. Rätt in i grottan! När du säger grottan så undrar jag ifall han menar att man ska slänga in sin ångest i någons mutta. Eller om man ska slänga ner i grottan som man har som i ett hål i bröstet där man kan gräva ner alla sina känslor tills en dag ens hjärta sprängs som ett mikrat ägg. För du har inte tid! Du har inte tid! Det som är bra med ångest är att man kan bära det samtidigt. Det är en av de sakerna som är lättast att multitaska med. Diska med ångest går skitbra. Sova med ångest, asbra. Jobba med ångest, gud ja. Jag har tid för allt. Jag kan alltid kombinera någonting med lite ångest. För det här! Brutal! Magnifik! Fantastisk! Mata på, mata på, mata på! Du är... Det är inte så att jag känner mig så brutal när jag blir utskälld så här som en golden retriever som har skitit på en ny matta. Mata på, mata på! Du är en gladiator! Fighter! Krigare! Du är aldrig, aldrig, aldrig! Gud jo. Aldrig, aldrig! Hajare! Hajare! Fatta att det är så! Det är ditt liv jag snackar om, inte mitt! Mitt är fantastiskt fint här! Precis! Tänker ni också att det finns två gubbar precis utanför bild som står på varsin cross-trainer och undrar varför den där mannen skäller ut den där kameran igen? Det sjunger inte speciellt bra att han står med en friskis och svettis logga precis i bakgrunden och att det är en man som är väldigt svettis men
kanske inte känns sig asfriskis. Det är det du ska fatta. Att du är unik, speciell, värdefull. Ta vara på det då. Ha det gött så länge. Det där är bra. Det där är skitbra. Alltså även om introduktionen fick mig att känna mig som en bajskorv, så är det ju väldigt fint. Han liksom trycker ner den för att sen bygga upp den på ett enminutsformat. Och det finns en uppsjö av sådana här fantastiska videos på hans kanal. Här har vi någon bra kropp. God morgon! Det känns inte bra. Det känns inte bra att han skrattar åt mig så där. Menar han allvar eller var han ironisk? Det är därför han skrattar. God morgon. Skoja bara. Man vet aldrig med John Andreas. Det är det som är charmen med honom. Kul att du är där. Och jag är här. Lite sjöbad här på morgonen. Kaffe är alltid fint också. Blev sent igår. Lite sovmorgon faktiskt för gentleman's coach. Han kan också ta lite sovmorgon. Jag är helt övertygad om att anledningen till att han var uppe sent igår var för att han knullade med sin fru i 8 timmar som att hon vore skyldig om pengar. Han är så fruktansvärt intensiv i allt han gör så att han nöjer sig inte med en kvart av en slock ostbåge som vajar i vinden. Det är en tantra gud vi ser på här. Och ni vet ju hur han låter direkt efter att han fått orgasm. Men det är någonting med göteborgskan som gör att han känns ofarlig och fin. Och han säger ju asfina grejer. Ni är värdefulla. Ni är ju fina. Alla som någonsin har haft ångest vet ju att problemet med att man har ångest är ju oftast därför att 99% av alla konversationer du har varje dag är med dig själv. Det är de sakerna du säger till dig själv. Och om din inre röst då hela tiden går runt och säger så här: ah, din stjärt luktar alldeles för mycket stjärt. Du måste ha cancer eller den där grejen. Det kommer du aldrig klara. Då kanske det inte hjälper asmycket att den övriga konversationen är 1% superarg, glad, något otäck göteborgare står och skriker på en att du är värdefull. Men om det finns människor, vilket det uppenbarligen finns om man läser hans kommentarsfält, som blir, som får lite morgonstånd varje morgon av att höra hans peppande ord, så är det asbra, vi behöver mer internet love. Så att jag tycker ni ska gå in och följa den här mannen om ni blir peppade av honom. Han heter Gentleman's Coach. Och han är fan det bästa som finns på sociala medier just nu. Nu går vi till segmentet. Piotr kommenterar kommentarer. I min förra video så pratade jag om att Kardashian-familjen har mer makt och röv än oss alla. En helt otroligt briljant titel på en ganska medioker video. Men då brukar jag alltså kommentera kommentarer. Så att nu ska jag kommentera de kommentarer som är där. Hänger ni med? Eller är ni lika tröga som jag? Det är ju bra att du är påläst innan denna video. Kim Maternity Collection är till för att stötta tunga gravidmagar. Alltså inte att smalna ner magen utan att hjälpa med vikten. Hade du så mycket som gått in på Kims Instagram hade du vetat detta. Och nej, jag är ingen mega fan av Kardashian och jag har lyssnat på dig och Tom sen urminnes tider. Tack ska du ha, Malin! Och det som det här grundar sig i då att Kim Kardashian har ju släppt en Maternity Collection med tights som ska hjälpa din kropp att gå igenom den här graviditeten. Det är det som står på hennes Instagram. Så att om man ska läsa raderna så är det ju exakt så det är. Men om man ska läsa mellan raderna så är det ju att en person som har kapitaliserat på sitt utseende och att människor ska se ut på vissa sätt släpper en collection där hon beskriver att man ska bli tajtare kring kroppen, samtidigt som en undersökning som har studerat 17 stycken olika studier påvisar att det finns absolut ingenting som hjälper med att ha dynamiska töjbara tyger runt sin kropp under graviditet på något sätt skulle hjälpa en med rygg- eller kroppssmärtor, så känns det ändå som att man kan dra slutsatsen att hon gör det för att tjäna pengar på kroppen igen. Och nummer 3 i det här är ju att oftast så säger jag ju saker för att det ska vara roligt och inte för att det är sant. Även om det här faktiskt råkar vara lite sant i alla fall. Nicole E. Står det för Engfors? Förmodligen inte. Nicole E, om det nu är ditt riktiga namn. Du tittar på din monitor och inte in i kameran, eller hur? Alltså, nej. Eller, det är ganska svårt därför att de är precis bredvid varandra. Om ni tittar på det här så ser ni att där... Oh! Ah! Så ser... Det här var, jag hade inte haft råd med att bryta den där. Så ser ni att där är kameran, där är monitorn och där är utsikten. Vilket då såklart är rätt svårt för mig att bara titta in i linsen. Eller jag kan ju titta in i båda om ni vill.
Lägg mer krut på YouTube. Ja, men vi ska göra det. Anledningen till att vi inte gör det, det är ju därför att vi har mer följare på andra kanaler. Så att vi lockas ju att dra folk dit mer. Men om ni följer det här och gillar det här och kommenterar någonting om vad som helst, jag bryr mig inte, så kanske jag kommenterar det nästa vecka. Plus att då ser vi att vi ska fortsätta hålla på med att göra YouTube-videos. Avsnitt med överbordet, mer såna här rants eller vad det är jag gör. Samhällsiakttagelser. Nej, det känns inte heller bra. Det kommer snart på den här kanalen. Så att följ det för ännu mer mediokert content helt enkelt. Och följ oss på Instagram, Petter Ingefors och Tom Ljungqvist, om ni vill. Vi lägger ut ganska mycket kul grejer där. Så ta det gutt då. Hej.